välkomna till denna föreläsning i kursen databasteknik 2. Jag sa förra gången att det var föreläsning 5, men jag tror det är idag som är föreläsning 5. Vi ska fortsätta nu med optimering i databaser. Det vi ska titta på idag är kostnadsbaserad optimering. Den här, ska vi säga, lite mer avancerade typen av optimering. Lite mer realistiskt, alltså man använder det riktiga databashanteringen. Till skillnad från den här enklare heuristiska optimeringen som vi pratade om förra gången. Vi ska titta på kostnadsmodellen, hur man, om man har en exekveringsplan, ett sätt som man har tänkt sig att köra frågan i databasen. Och hur man då beräknar en kostnad för det. Och med kostnad så menar vi normalt att det här är tiden det kommer att ta. Och hur man har en kostnadsfunktion och som givet en tänkt exekveringsplan kommer att uppskatta kostnaden. Och vi ska titta lite på algoritmer för de här relationsalgebra-operatorerna, selektion, join, även sortering. För att när vi har tittat på relationsalgebra, då har det varit matematisk relationsalgebra som vi tänkt oss. Selektion, ja, man får in en tabell och så kommer ut en tabell i andra änden där raderna uppfyller ett villkor. Och vi har inte sagt någonting om hur man gör det där, men på riktigt när man ska göra det här i databashantering, ja, då behöver man någon algoritm, något sätt att faktiskt göra den där filtreringen av rader. Och vi ska titta även på algoritmer för optimering, själva optimeringssteget, inte körningen av frågan. Hur gör man när man väljer mellan olika möjliga exekveringsplaner? Och om vi får igång projektorn. Ja, där. Förra gången vi pratade om relationsalgebra. Ett annat sätt att skriva sina sökningar i databasen på ett sätt som då är lite mer eller lite mer påminner om vad databashanteraren faktiskt kommer att göra internt jämfört med SQL. Och vi sa att samma SQL-fråga kan skrivas om till flera olika relationsalgebra-typer och de kan vara väldigt olika effektiv. En del kan gå jättefort att köra och andra tar åratal. Och fråga optimeringen, databashanteraren väljer det bästa sättet att köra frågan. Det vill säga det billigaste eller något snabbaste. Och vi pratar om skillnaden mellan materialiserade och strömmade mellanresultat. Att man antingen lagrar resultatet på disk, vilket kanske inte är så vanligt då, eller man behöver göra ibland. Och strömmande resultat, och bara skickar vidare varje delresultat man får direkt till nästa fråga som en ström av poster eller rader. Vi pratar om heuristisk frågeoptimering och vi såg lite av problemen med heuristisk frågeoptimering. Kanske främst är att den bryr sig inte om lagringsstruktur och index. Och det vi ska göra idag är alltså kostnadsbaserad frågeoptimering. Sen de av er som kommer att vilja göra labb 8 i kursen om hur frågeoptimering fungerar i databashanteraren AMOS, som är ett forskningssystem som ni kommer att få titta lite på för att se hur man gör sökningar och hur den jobbar med data. De som vill göra frågeoptimeringslabben där, det kommer att prata om senare, inte idag. Okay. Ni kommer ihåg att vi hade en exempeldatabas. Vi hade en tabell med anställda, 1 miljon stycken. Vi hade en tabell med kontor, 1000 stycken. Och på varje kontor fanns det en chef som var en av de anställda. Så hade vi en projekttabell också med 1000 projekt. Och sen hade vi den här arbetar-på-tabellen med 2 miljoner rader. Där de anställda arbetar på projekten. Och om vi tittar lite på den exempeldatabasen. Så här har jag ett litet create table-kommandon för de olika tabellerna. Först har vi A-tabellen. Vi ser att den har 3 kolumner, A-nummer, A-namn och lön. Och då ser ni också att A-nummer är kanske inte så förvånande primärnyckel i tabellen. Och då brukar det vara så med databashanteringen att säger man att någonting är primärnyckel, då byggs det någon form av index på det.
Dels för att man kommer förmodligen att söka ganska ofta på A-nummer. Och dels för att databashanteraren vill ju kunna upprätthålla det här villkoret att det inte får finnas några dubbletter. Och varje gång man lägger in en ny anställd så måste den ju kolla igenom alla de andra. Att inte det numret redan finns. Och det skulle bli väldigt ineffektivt om den inte hade ett index på. Vi hade en miljon rader och vi räknade ut att det blev 48 byte per rad. 40 för char här. Och nu är det var char, så att på riktigt i databasen så kommer det kanske inte att vara 40 tecken som verkligen lagras för varje rad. Utan har man, ja, man kan ha olika längd. Så att på riktigt egentligen så kanske det blir mindre än 48 byte. Sen har vi två vanliga heltal. Om det är vanliga 32 bitars heltal, ja, då vet jag att det går åt 4 byte. Så en rad eller en post här är 48 byte. Vi har projekttabellen med projektnummer, projektnamn och en budget. Och vi fick det till 44 byte för en rad där. Och sen har vi den här hopkopplingstabellen AP. Anställda arbetar på projekt. Och det var 2 miljoner rader. Och eftersom det bara är 2 heltal på varje rad så är det 8 byte per rad. Och de här byte-beräkningarna, det behöver vi sen när vi ska räkna hur många datablock som det går åt för att lagra allt det här. När vi sen kör frågorna så måste ju databashanteraren ut på disken och läsa. Och till exempel om man inte har något index på en kolumn som man söker på, ja, då måste man läsa hela tabellen, då måste man läsa alla datablocken från disk. Och då behöver vi för att kunna uppskatta tider här och kunna uppskatta vilken exekveringsplan som blir det bästa. Då behöver vi veta hur många block som det finns. Sen hade vi också kontorstabellen. Nej, den har jag tappat bort. Den har jag någon annanstans. Ja, vi struntar i kontorstabellen tills vidare. Och en exempelfråga här som vi tittade på förra gången och gjorde heuristisk optimering. Det är den där att ta fram nummer och namn på alla som jobbar på Apollo-projektet och har en lön större än 1000. Och vi gjorde väl den heuristiskt här. Vi såg att gör man bara den systematiska översättningen här, det enkla sättet att översätta, ja, då får man börja med en kartesisk produkt mellan A, A, P och P. Vi får fram väldigt många rader. Och sen får man ha en sån här selektionsoperator efter. Eller egentligen 4 stycken olika selektioner man ska göra som väljer ut rader. Dels de här som kopplar ihop rader i en tabell med en annan. Och dels den här typen av villkor, till exempel lön större än 1000. Och i slutändan så får man fram. Och vi kan ju i vår exempeldatabas helt enkelt köra det där. Nu har jag lagt in den här databasen i MySQL. Och ni ser att kör jag select count stjärna från A. Ja, det var ju 1 miljon rader där. Och tittar jag på AP så hade jag 2 miljoner rader. Och hade jag P så hade jag projekttabellen där med 1000 rader. Kör jag frågan här nu. Precis samma som jag hade förut. Så till att börja med tog det 0,27 sekunder. Det var ju väldigt snabbt att få svar på det där. Och det var de här 28 personerna då som hade lön större än 1000 och jobbade på Apollo-projektet. Och vi nämnde väl att gör man en dum exekveringsplan, börjar med den kartesiska produkten, så kan det ta väldigt lång tid att köra den frågan. Men det tog det 0,27 sekunder. Det var ju rätt bra. Nu kör jag samma fråga precis efteråt en gång till. Och 0,27 igen. Ja, nu körde jag en tredje gång. Då tog det 0,0 sekunder. Ja, det beror förstås på att databashanteraren cachar saker. Den sparar, om det nu är datablocken, hela resultatet eller vad det är, sparas så att det är direkt tillgängligt så att du behöver inte göra om allting.
Och det här kan ju kanske visa att ska man sitta och provköra saker och se hur lång tid saker tar, så får man se upp med det här med cashning. Att jag ställer en fråga på ett visst sätt, det tar en sekund att köra, så provar jag att flytta om lite i frågan. Och sen tog det mycket mindre tid. Ja, då kanske det inte beror på att den andra frågan faktiskt var snabbare att köra, utan att saker var cashade. Så det är en sak man får se upp lite. En sak som jag tänkte nämna nu som har att göra med heuristisk och kostnadsbaserad optimering, det är varför den heuristiska optimeringen inte räcker. Varför vi behöver den här, som det kommer att visa sig, lite krångligare kostnadsbaserad optimering. Och vi tänker oss en SQL-fråga som ser ut som den här. Select stjärna från A, alltså alla kolumner från anställdstabellen A, där anställdes namn är lika med Olle och lön är större än 2000. Och vi kan köra den i vår exempeldatabas här, vi bara skriva in den. Och efter 0,24 sekunder så fick vi svar att det fanns inga, och det kan ju bero på att alla har lite lägre lön än de där tusen eller vad det nu kan bero på. Det beror på att jag inte har någon Olle i databasen. Vi kan ta ett namn som jag garanterat vet finns. Sara Elsa Jonsson. Så, ja. Så vi ser att det går att köra frågan bara. Det visste vi kanske det. De som har lön större än 100 ändrar jag till. Men i vilket fall som helst, det här är ju en sökning på en tabell, tabellen A. Och det är två olika villkor som vi vill ska uppfyllas för dem. Dels att ett visst namn och dels att lönen ska vara större. Och om vi översätter det där till relationsalgebra. Ja, ni kommer ihåg att vi ritade den här typen av träd här. Ta Olle igen. Och lön större än 1000. Om vi tar till exempel det där. Det där är ju det enklaste sättet att göra översättning. En enda selektion. Men när man har ett AND mellan två delvillkor. Och då funkar det även att göra det som två selektioner efter varandra. Jag kan börja med att ta fram alla som har namn lika med Olle. Och sen göra selektioner på lön så att de har större lön än oss. Eller så kan jag göra tvärtom. Att jag börjar med lön större än 1000. Och sen gör jag selektionen på det. Vad säger heuristiken om vad som är bäst? Ja, möjligen kan man då förbättra våra heuristiska regler. Och säga att ja, det är bäst att göra den selektion som är mest selektiv, som alltså väljer ut minst antal rader. Tar man en sån här större än 1000, ja, det är förmodligen ganska många som har lön större än 1000. Men det är ju i alla fall ett sånt här större än villkor. Hur många är det som heter Olle? Ja, det kanske nu råkar det vara ingen i databasen som de har på riktigt då, men vi kan ju anta hur många är det som heter Olle av alla personer. Ja, det är ganska många, men det är kanske färre än antalet som har lön större än 1000. Så att, kanske är det bättre att börja med den där. För att då får vi minst antal rader som skickas vidare uppåt. Hur är det då om det finns index? Finns det ett index på lön? Finns det ett index på Ana? Ja.
det finns ett index på namn, då är det ju väldigt bra, för då kan man gå via indexet. Finns det inget index på lön? Ja, här måste vi gå igenom hela tabellerna och titta på alla raderna och få bara kolla om lönen är större än 1000. Så i det här fallet är det förstås bättre att börja med namn och ord. Om det inte är så att nästan alla heter Olle, då är det kanske inte bra att gå via indexet. Finns det index både på lön? Ja, då får man igen titta på hur många rader är det som kommer att komma ut ur det. Är det så att alla heter Olle, eller kanske bara väldigt få heter Olle? Är det så att många har lön större än 1000, eller är det så att ingen, eller väldigt få, har lön större än 1000? Ja, igen då så får man till att börja med att titta på om det finns index, och sen får man titta på innehållet och försöka hålla reda på, ja, vad har vi för innehåll i databasen? Och det skulle ju gå att skriva den här typen av heuristiska enkla regler för det där. Börja med den selektion som ger bäst selektivitet. Börja alltid med den som har index och så vidare. Men det blir väldigt komplicerat efter ett tag. Det blir väldigt många regler. Till exempel det där med att jag börjar med index. Om det inte är så att det är dålig selektivitet på villkoret. Och därför så har vi istället kostnadsbaserat. Man räknar ut en uppskattning av hur mycket kommer den här, eller hur jobbigt kommer det gå att köra den här planen. Och så jämför man kostnader istället. Och det blir till slut i alla fall enklare att ta väldigt många och komplicerade regler. Okay. När vi har kostnadsbaserad optimering, då gör vi det vi kallar en exekveringsplan. Och man kan säga så här, exekveringsplan, ja, den påminner rätt mycket om den här relationsalgebran som vi har. Tabellen A, vi gör selektion, sen joinar vi resultatet från den selektionen med tabellen B, gör en selektion till och sen projicerar fram vissa kolumner. Men det som skiljer exekveringsplanen från relationsalgebra är att vi talar om hur vi ska göra de här sakerna. Till exempel att vi har en indexerad selektion. Vi går inte igenom hela tabellen A, utan vi går via ett index. När vi gör joinen här, då är det inte bara på något magiskt sätt att rader kombineras ihop och sen så bara finns de. Utan vi har en viss join-algoritm, till exempel nested loop join som vi ska titta mer på sen. Och här kan vi kanske ha en oindexerad selektion. Så att exekveringsplanen jobbar på den fysiska nivån i databasen, mer index och så vidare. Okay. Så har vi den här kostnadsfunktionen. Och som vi sa, normalt kostnad är lika med tid. Och det här handlar nu normalt inte om några exakt mätta tid, att det kommer att vi beräknar det på 8,3 sekunder, utan vi har någon form av grov uppskattning. Och i diskbaserade databaser så är det ju så att det läsningen av diskdata som är långsamma. För disken är väldigt mycket långsammare än processor och primärminne. Och även om man byter ut sin roterande mekaniska hårddisk mot en SSD så är det fortfarande så att den är väldigt mycket långsammare än primärminne och processor. SSD är kanske 100 gånger snabbare än hårddisk, men om hårddisken är 1 miljon gånger långsammare än primärminne, ja, då är det ju fortfarande flera 10 potenser också. Så att det blir inte helt annorlunda för att man har SSD. Det blir snabbare, men inte helt annorlunda. Och normalt så på en diskbaserad databas
där databaserna som ligger på disken, så räknar man med antalet läsningar av diskblock. Man kan ha mer saker. Eller även till exempel minnesåtgång i primärminnet. Har man mycket primärminne i sin dator, många gigabyte, så är det ju inte orimligt att läsa in och cacha väldigt mycket data i primärminnet. Men efter ett tag så tar minnet slut, och det är också så att cachar man mycket saker i primärminnet, så går det kanske, om man har många frågor som kör samtidigt, så får de konkurrera med varandra om minnet. Så det är inte så att minnet är gratis. Så vill man ha en mer förfinad, detaljerad kostnadsmodell, så kan man börja räkna med andra saker som minnesåtgång. Och om man har ett strömmande delresultat, ja, då är det ju inga diskblock man läser där, utan då får man kanske räkna antalet poster som skickas vidare uppåt i frågeträdet. Och en sak som också är viktig, om man har distribuerade databaser, alltså jag har en tabell kanske på den här datorn, en halv tabell på den där datorn och andra halva tabellen på den där datorn där borta. Att skicka data över nätet, det är också en kostnad, för att även datornät är ju mycket långsammare än primärminnet i datorn och processorn. Så att här kan det spela roll, ska jag skicka data dit bort och jobba med det där, eller ska jag skicka en mängd data här därifrån och jobba med det här. Då kan man behöva räkna med nätverkskommunikation också. Men nu så ska vi då jobba med antal lästa diskblock. Och vi har väl sagt någon gång tidigare att det tar sådär i genomsnitt 5-10 millisekunder, alltså en hundradel till en 200-dels sekund att läsa ett diskblock från disk. Okej. Okay. Vad behöver vi då veta för att optimeraren ska kunna räkna ut den här kostnadsfunktionen för en exekveringsplan? Ja, vi behöver ju veta det fysiska schemat. Jag skriver vad behövs, så att säga, indata till kostnadsfunktionen. Vilka index finns? Är det kanske så att vi har en sorteringsordning någonstans. Antingen på själva datafilen där själva dataposterna ligger, eller på något index. För lägger jag på i min SQL-fråga en order by på slutet, att saker ska presenteras i en viss ordning. Eller att jag vill ha fram ett maxvärde eller ett minvärde. Då har det ju betydelse om saker redan är sorterade, eller om jag kanske måste sortera dem innan jag kan få fram dem. Och har jag då från början en sorteringsordning på datat, så vill jag kanske inte förstöra det under det att jag kör frågan och sen behöver jag sortera på slutet. Så att sorteringsordningar är intressant också. Sen har vi något som vi kallar stora R här. Radstorlek i bytes. Och det var ju det som var 48 och 44 och det här som vi räknade ut för våra tabeller. Sen, eftersom vi jobbar med de här blocken hela tiden, så blockstorleken som datan får som utmaning.
eller page size brukar man prata om. Sidstorlek. Hur stor, när vi läser data från disken, i hur stora block läser vi? Och typiskt så är det 2 kilobyte till kanske upp till 64 kilobyte, eller låt oss säga 16 kilobyte. På en del system så kan man ange olika blockstorlekar för olika tabeller, till exempel MySQL kan man. Mimer som vi jobbar med det tror jag har konstant 2 kilobyte blockstorlek. Vi var också intresserade av hur många poster som får plats i ett block. Så är det 2 kilobyte, alltså 2048 byte. Och sen har vi 48 byte i varje post. Och då får vi in ett antal sådana här poster i varje block. Och det kallas vi för blockningsfaktor. BFR. Och för tabellen A, då var alltså 2048 delat med 48. Och det blir 42 har jag räknat ut i förväg. Men sen behövs det kanske lite plats för andra grejer, så låt oss för enkelhets skull säga att det blir 40 precis. Och så fyller vi disken, eller vi bygger vår datafil här. Så antalet datablock vi kan kalla det för B. Ja, det är ju antalet rader i hela tabellen delat med blockningsfaktor. Och antalet rader brukar vi kalla kardinaliteten för tabellen. Vi kan skriva sådär. Delat med BFR. Och för tabellen A. Och vi hade 1 miljon rader. Jag delar med 40 och får 25 000 ord. Så att någonstans på disken på datorn så finns det 25 000 sådana här datablock som innehåller alla data från våra anställda. Så ska vi titta lite på indexen också. Vi hade våran datafil, våra block här med ska man nu söka igenom här nu, ja, då blir det ju 25 000 blockaccess. Egentligen så borde man skilja på, när man har mekaniska diskar, borde man skilja på åtkomst av block i oordning och åtkomst av block i ordning. För det går mycket fortare att läsa block som ligger efter varandra på disken. Än vad det går är att hoppa fram och tillbaka. Läsarmen måste flytta sig fram och tillbaka och man måste vänta tills blocken har snurrat fram istället för att bara läsa efter varandra. Men nu räknar vi ett datablock för att för det mesta så går man via index och då kommer man till ett visst block och då är det den här oordnade läsningen som man kommer till. Sen ska vi titta på indexet och
Då behöver vi veta hur det ser ut inne i indexblocken också. Och det gjorde vi ju tidigare när vi tittade på B3. Och låt oss titta på ett indexblock. Ja, det är ju samma typ av block som vi har här. Och nu bestämde vi oss tydligen för att det var 2 kilobyte som var blockstorleken. Då har vi 2 kilobyte här i ett indexblock. Och sen är det omväxlande en pekare och ett datavärde. Och ska vi göra ett index på det här anställningsnumret som har 32 bitars tal? Ja, då är ju varje sånt här värde 4 bytes. Och om även pekarna är 4 bytes, då kan vi få fram antalet pekare ner här från varje nod i trädet genom att ta 2048 minus 4 delat med 4 plus 4 plus 1. Och det blir, har jag räknat ut, 256. Men sen är det ju så att man bygger de här B-träden dynamiskt, så då är det inte så att alla block är helt fulla, utan i genomsnitt blir de 2/3 fulla. Så att den effektiva ordningen på trädet, som man säger, antalet pekare ner från varje nod, det är 2/3 av 256. Och 2/3 av 256 har jag räknat ut till 170. Så. Och då kan vi börja titta på hur många nivåer vi behöver på indexet. Vi hade ju på vår tabell A, så hade vi sagt att A-nummer var primärnyckeln. Och då kommer vi få det vi kallar ett primärindex, för att då kommer huvudfilen, datafilen här med datablocken, kommer att vara sorterad på A-nummer. Och så kommer vi att ha ett primärindex på A-nummer. Det vill säga, vi kommer att ha ett indexblock här med en pekare till varje datablock, till det vi kallar ankarposten i varje. Och så har vi ett antal sådana. Och så får vi se hur många nivåer upp vi behöver. Vi har 25 000 datablock. Då behöver vi alltså 25 000 pekare här nere. Så att på den här nivån, hur många indexblock har vi här? Antal indexblock på den lägsta nivån. Jo, det är 25 000. För det är så många pekare som behövs. Delat med 170, vilket är genomsnittliga antalet pekare ut. Och det kan jag inte räkna ut i huvudet, men jag har räknat ut att det blir 147. Så vi har 147 indexblock här. Och sen, ja, här har vi ju plats för 170 eller till och med 256. Så att här räcker det ju med ett indexblock till. Så hela indexet, höjden på hela indexet, som vi kan kalla x som index, är alltså 2. Och gör jag då en sökning på ett visst A-nummer, jag vill ha fram personen med A-nummer lika med 73. Ja, då är det ju först läsa rotblocket, sen ett indexblock och sen själva datablocket. Så det är 3 stycken läsningar. Och det är det typiska då att för att få fram ett värde så behöver jag först läsa genom indexet, x stycken blockläsningen, plus själva datablocket. Och man kanske kan räkna med att rotblocket är cachat, så att i själva verket kanske det blir 2 istället för 3 läsningar. Har vi ytterligare index? Ja. Då får man göra motsvarande beräkningar här. Att nu ritar jag indexet upp och ner. Men... Och ni kanske kommer ihåg att har vi ett sekundärindex, då blir det lite mer huller och buller med pekar här. För att då ligger ju inte posterna sorterade efter del. Säg att vi gör ett sekundärindex på lön. Då måste vi ha en pekare här till varje post. 1 miljon pekare här istället för 25 000. Men i databasen på riktigt nu som vi skapade, så har vi bara ett index.
nämligen på A-nummer, för det var ju primär nyckeln. Vi kan ha lite ytterligare saker som vi lagrar om våra data för att underlätta det för att optimera den. Och en sak är, det vi kan skriva med lilla v, antalet olika värden på en kolumn. Om någonting är en nyckel som har nummer, ja, då är det unikt. Då vet jag att det finns lika många olika värden som det finns rader. Så att eftersom det är 1 miljon rader i A-tabellen, ja, då vet jag att jag har 1 miljon olika värden på A-nummer. Lön däremot. Har vi många löner då? Ja, låt oss säga att det finns, alla har jämnt 100-tal i lön. Och så varierar det från 10 000 till 30 000. Och sånt. Ja, då kanske det bara är 200 olika värden som man kan ha på lön. Och sen, om jag gör en sökning där jag vill ha fram alla som har lön 12 200. Ja, då kan man ju räkna med kanske att ska vi göra en grov uppskattning av hur många som kommer i resultatet där? Ja, då blir det ju om lönerna är jämnt utspridda så skulle det bli 1 miljon delat med 200 om det var 200 olika löner. Alltså 50 000 eller vad det är. Eller 5 000 kanske. Ja. Så att gör jag en sökning där jag tar fram select från A where A-nummer är lika med 12 200, så får jag ut. Ja. Gör jag en sökning där det står bara lön är lika med 12 200, ja, då får jag flera tusen rad. Och det här har ju betydelse då när man ska göra exekveringsplanen och bedöma hur långt det tar att komma till omkörande. Det här är nu en uppskattning och igen då, det gör ingenting om det är lite fel. För att vi ska bara uppskatta vilken plan som är snabbast. Och om vi då väljer en exekveringsplan som tar 2 sekunder att köra istället för den optimala som tar 1 sekund att köra. Det gör kanske inte så mycket. Om vi istället hade lagt ner en massa timmar på att hålla reda på exakt statistik över antalet värden, då hade det varit onödigt jobb. Det är bara att undvika den där planen som tar 1000 år att köra. Så databashanteraren sparar, håller reda på information om hur den har lagrat sina data. Det måste den hålla reda på vilket fall som helst för att kunna överhuvudtaget jobba med data. Men även en del statistik som antar olika värden. Och det kan vara gjort som någon form av histogram eller något. Vi kommer även att se sen när vi tittar i MySQL att den gör lite uppskattningar om antal rader som inte alltid stämmer exakt. Så, då skriver jag kostnader för join-algoritmen. Nej, fel. Kostnader för selektionsalgoritmen. Att i vår exekveringsplan så har vi en selektion här på ett villkor. Och det kommer lite data underifrån och skickas vidare data uppåt här i det här algebra-trädet lite. Och som jag sa, man kan göra olika algoritmer. Och det första är oindexerad selektion. Oindexerad selektion.
på en tabell. Vi har till exempel den här frågan då. Select stjärna från A. Och notera nu, ifall ni har glömt det sig på att när det står select i SQL på det här viset, så det är inte samma sak som relationsalgebra selektion, den här lilla sigma, utan de bara råkar heta ungefär likadant. I SQL skriver select stjärna från A, where lön är lika med 1000. Ett enkelt villkor, och vi har inget index, vi har ingen sorteringsordning på någonting. Utan vi kommer ju helt enkelt att bli tvungna att läsa igenom alla rader i tabellen. Alla våra 25 000 datalock på varje post och sen skicka iväg uppåt. Och kostnaden för det här, om vi säger kost på engelska, ja, antalet läsningar, hur många datalock måste vi läsa? Hur många datablock måste vi läsa? Allihop, just det. Vårat B där, antalet datablock. Sen är vi intresserade av en annan sak här. Och det är hur många rader skickar vi upp på det här. Och det kan vi kalla för fanout. Alltså utfläktning eller vad det heter på svenska. Om man bygger elektroniska kretsar, så brukar man tala om fanout. Hur många andra anslutningar kan jag koppla till den här utgången på den här kretsen? Hur många ingångar kan jag koppla? Så att det är antalet, i det här fallet, antalet rader som skickar ut ur vår selektion. Ja, vad är fanout? Ja, det är ju antalet som kommer in här. Och då antar vi då, eftersom vi talar om blockläsning, det är en tabell vi läser för. Och då är det kardinaliteten på det, antalet rader, delat med selektivitet. Det är gånger selektivitet. Det vill säga, jag skriver så här, kardinaliteten för tabellen A, det var ju den vi gjorde här, delat med D. För D skrev jag väl alldeles nyss, att det är antalet olika värden. Databashanteraren vet att det finns 2000 olika värden på lön, och alltså gissar den då att det kommer att bli 1 miljon delat med 2000, det vill säga 5500 eller vad det blir, det får ni räkna er själva. 500 tror jag blir. Ja, den får alltså en uppskattning av hur många rader som skickas upp på det. Vi fortsätter efter nästa.